Hallå där. Ja, den tillverkas inte längre. Jag tänker på Viper. Men vi körde ett av de första exemplaren och vi gjorde det på hemmaplan i USA. Det var en minnesvärd dag, det vill jag lova. Nu tittar vi på det här. Röd. Och det är en jubileumsfärg, både för att man firar 40-årsjubileet av första korvetten och att över 1 miljon korvetter har tillverkats. Och med tanke på de jubileerna så finns det många olika utrustningsalternativ. Skinnklädsel och läderratt, ja, det är förstås ett måste på en sån här bil. Men det är inte bara prål det handlar om, det finns också mycket av modern bilteknik. Hastighetsmätaren, ja, den är av digital typ, varvräknare och övriga instrument är av den gamla vanliga analoga sorten. Och allt är föredömligt koncentrerat mitt framför föraren. Växellådan, ja, den är faktiskt sexväxlad och då kan man ju undra vad det är för vits med det. Jo, dels får den en väldigt kraftig acceleration och dels kan man spara bränsle vid högre farter. Och det är någonting som man tycker om i det miljövänliga Kalifornien. Dessutom kan man på den här knappen ställa in olika fjädringstyper, sport eller komfort. En kul jubileumsdetalj är det här. Det nyckellösa låsen. Man trycker på en fjärrkontroll så öppnas huvar och dörrar. Ja, vi ska väl också ta och titta under huven och där är det onekligen fullt. V8-motor är naturligtvis en självklarhet i en sån här bil och man kan välja mellan en gjutjärnsmaskin på 5,7 liter och 300 hästar eller en supermotor helt i lättmetall på 405 hästkrafter. Och den senare motorn, ja, den ger korvetten en imponerande prestanda. Och utanpå huven så hittar vi jubileumsmärket för 40. Fälgarna, ja, de är numera på 17 tum. Däcken 40 eller 45 profil, det är rena racingdäcken det. Ja, nu handlar det om en mäktig bil och mäktigt är också priset. I Sverige runt 500 000, lite beroende på utförandet. King of the Hill, alltså bergets okrönte konung, har korvetten kallats och visst är den väl majestätisk. Men inte ens det räcker till i konkurrensen, för nu kommer något ännu vassare härifrån USA. En sportbil som slår det mesta. Jag tänker på Vipern, en sällsynt giftig sak. Ja, glidare eller fartmonster. Hur som helst så är det en märklig blandning av teknik och funktion. Titta bara på den här instrumentbrädan. Utpressade hål i en tunn plåt. Inte särskilt tekniskt och inte ens särskilt snyggt. Men växellådan är i alla fall sexväxlad även här. Och interiören kan väl trots allt sägas vara mäktig men inte särskilt praktisk. Se bara hur handbromsen sticker upp mitt i bilen. I handskfacket talar en skylt om att Viper är konstruerad av en särskild avdelning inom Chrysler och hela proceduren kring hur Viper tagits fram är lite märklig. Ja, det måste man allt säga. Hela Viper-projektet skiljer sig markant från all annan amerikansk biltillverkning. I Team Viper jobbar man i små grupper med egna detaljområden och där ansvarar man både för konstruktion och för tillverkning av just de här detaljerna. Sen så sätter man allting samman till en färdig bil och då får var en av de här grupperna ansvara för just sina delområden. Det är racerlegenden Carroll Shelby som tillsammans med Chrysler-chefen Bob Lutz står bakom Viper. Och det hela började med den här röda stilstudien till sportbil som visades i Detroit 89. Sen blev det serieproduktion och idag tillverkas ungefär 2000 bilar men inte fler och bara röda och svarta.
Ja, snacka om motorsång. Det här ljudet låter väldigt ovanligt och det beror på att det inte är en V8 under huven utan en V10. Och den motorn var förresten från början avsedd för Chryslers lätta lastvagnsserie. Men den gjordes om av Chryslerägda Lamborghini i Italien, göds helt i aluminium och fixades till för att passa bilen. Volymen är nästan 8 liter och effekten 405 hästar. Vridmomentet är enormt och det gör att den här bilen har en oerhört kraftfull motor. Ja, den är minst sagt brutal. När man startar så får man verkligen vara försiktig med gasen. Det räcker att nästan bara titta på pedalen så axar bilen iväg. Så gillar man häftig acceleration så är Vipern en ren körupplevelse. I höst kommer den till Sverige och beräknas kosta strax under 700 000. Inte på långt när så dyr blir den här bilen. Det handlar om den helt nya Pontiac Firebird och priset för den i Sverige, ja, vi kan väl gissa omkring cirka 350 000. Det är en perfekt långfärdsbil med en mycket bra komfort, utmärkt att glida ut på de stora amerikanska motorvägarna. Och där kan man ju slå sig till ro, färdas i 55 miles, 90 km i timmen ungefär. Och titta här på varvräknaren vid 90, alltså 55 miles. Varvräknaren är bara på drygt 1000 varv. Men det här är en bil som ändå inte kan jämföras direkt med varken Corvette eller Viper. Nej, det kan man väl inte säga, men nog är det en sportbil och den nog har en riktigt hyggliga vägegenskaper. Framförallt så har den också en tuff stil och det är den här stilen, exakt ett sånt bilutseende som idag går hem i USA. Den är väl också tänkt för export till Europa? Ja, rent av kan man väl säga att den är lite Japan-inspirerad. Den nya Firebirden har inget som helst med den gamla modellen att göra. Den var ju lite tandlös men det har blivit betydligt mer bett i de här linjerna. Titta bara på de här specialdesignade fälgarna och kolla inredningen. Men det här tycker jag inte är bra. De här mätarna som går i varann, det ger bara ett rörigt intryck. Nej, de är svåravlästa. Det är inte alls så lyckat. Men hela inredningen kan väl sägas med Europaögon vara lite i svulstigaste laget. Men bekvämt är det förstås. Och växellådan, ja, även här hittar vi en sexväxlad låda, precis som Corvette och Viper. Ja, det finns ett baksäte i den här, men det gör knappast skäl för namnet. Här är förresten en annan detalj från Corvetten. Man behöver ingen nyckel för att öppna. Och här innanför så hittar vi bagageutrymmet, eller det som kallas för bagageutrymme. En stor väska är allt som går in. Men det är väl hyggligt för en sportbil. En del kompositmaterial har man också använt, bland annat i bakspoilern men också till nosen som är så här eftergivlig. I det här fallet så kan man välja mellan två olika motorer, dels en 3,4 liters V6 på 160 hästar eller en mullrande V8 på närmare 6 liter och 275 hästar. Det är väl det här tre amerikanska bilnyheter som heter duga. Ja, absolut. Ta Firebirden till att börja med. Den ger vi plus för att den är billig och kanske också den mest normala av de tre. Den är också billig på bensin och det är ju ganska viktigt det med. Sen får den minus för att den är lite svulstig inuti, smaklös, nästan lite japansk i inredningen. Corvetten i jubileumsutförande, ja, den kan rent av vara en investering. Vare sig om man väljer lilla eller stora motor. Men när det gäller Corvetten blir förstås bensinkontot lite dyrare. Samtidigt ska vi ju komma ihåg att Corvetten också är en åretrunt bil betydligt mer än vad Viper. Ja, visst är den det. Corvetten kan man ju faktiskt använda när som helst under året. Men nu handlar det inte om Corvette utan nu handlar det om Viper och det är ju den verkliga Corvette-dödaren. Den är faktiskt konstruerad för att vara det också. Den är naturligtvis oerhört bensintörstig, men den ger också en hisnande körupplevelse. Samtidigt så måste man väl erkänna att bilen är också synnerligen opraktisk. Men vem skulle inte vilja ha en sån bil?
Hallå där, gillade du det här klippet? Då ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan. Och adressen är alltså Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer. Det uppskattar jag. Hallå där, gillade du det här klippet? Då ska du veta att det finns mer på min YouTube-kanal Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Där finns hundratals klipp som handlar om bilar och trafik från igår, idag och lite grann också imorgon. Och där laddar jag upp nya klipp varje dag i veckan och adressen är alltså Trafikmagasinet Bil-TV med Perstad. Och du, hör gärna av dig med tips och idéer. Det uppskattar jag.